5205, två tärningar kastas. Bestäm sannolikheten för följande händelser. Så har vi ådar. Sannolikheten att tärningarna visar samma poäng. Okej, så har vi samma poäng. Så vi går tillbaka i den som vi har gjort innan. Så har ni där. Samma poäng. Har vi 1 och 1, 2 och 2, 3 och 3, 4 och 4, 5 och 5, 6 och 6. Och vi har sagt redan innan i alla uppgifter eller i mina genomgångar att det ska vara så här. Tärning 1 är lika med 6, tärning 2 är lika med 6. Så 6 multiplicerar med 6, då har vi 36 möjliga. Och om vi räknar den som vi har gjort innan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, det är 6 av 36. Eller, vad blir det? En sjättedel då. Mm. Om man förkortar med 6. B, jag skulle kunna göra det också. Så en sjättedel. Sannolikheten att tärningarna visar olika poäng. Så har vi olika poäng. Jag skulle göra så här. Så har vi 36 minus 6 av 36. Därför att vi har gjort i A, de visar ju samma poäng. Så allt annat måste visa olika poäng. Så har vi 30 sjättedelar eller 5 sjättedelar. Man kan göra så här också direkt. En minus en sjättedel. Så har ni 5 sjättedelar. Det kan man göra. Okej. C. Poängsumman är mer än 10. Så har vi mer än 10. Ska vi kolla om det finns? Jo, det finns. Ska vi använda orange där. Så har vi 1, 2, 3. Det är bara 3 stycken. Så har vi 3 av 36. Eller 1 tolftedel.